Hej alla tittare och välkommen till ett nytt avsnitt. Och denna gång tänkte jag prata om Nintendos kommande spelkonsol Switch. Nintendo har äntligen presenterat sin konsol där man fick se vad man kan göra med den här. Och man visade upp den här handkontrollen, vad den nu kallas för, som man kan dela så kan två spelare använda. Och det låter som en väldigt bra idé och de visade vad man kan göra med dem. Bland annat så visade de upp 1-2-Switch. Som är ett spel som man ska kunna duellera med spelarna. Och ja, det låter som en väldigt bra idé med det. Och de visar ibland en trailer där två cowboys duellerar. Och sen visas lite annat de spelare kan duellera med. Och det låter som en väldigt bra idé som påminner om Wii Remote och Nunchuck som man hade till Nintendo Wii. Och jag gillade denna konsol. Annat man kunde använda, det var ett tillbehör till den som man kunde sätta ihop där så man kan hålla fast den som Wii Remote. Och det låter ju bra för man vill ju ha kvar handkontrollen i sin hand. Och det var ju bra tänkt om de gjorde det. De visar bland annat information om det här med batteritiden med den här stora skärmen. Och det kommer att variera mellan 2 och 6 timmar. Och jag kan förstå att det kan ju bero på hur mycket kraft de här spelen tar. Så det kan vara orsaken. Så det gäller att vara försiktig så man vet hur mycket man använder de här spelen som de visar upp. Och ja, spel visades upp. Och det är förutom 1-2-Switch så visades upp ett spel som heter Arms. Där man boxar med långa armar. Och det ser väldigt roligt ut. Om jag tänker lite på när jag spelade Punch-Out till Wii. Och då var det ju närstrider bara. Och det visades många andra spel som jag förvånade mig. Något rollspel som jag inte är så väldigt intresserad av. Och det fanns... Vid ett tillfälle visade bara snutt av olika spel och därför var det med en sak. Finns Steep med? Den här snowboard skidspelet eller vintersportspelet kanske vi ska kalla det för. Kommer det att släppas till denna konsol? Wow! Den här konsolen kanske är kraftfullare än man trodde. Och kan bli en bra konkurrent till PlayStation 4 och Xbox One. Så det finns kanske en chans att de lockar en publik och Nintendo får många konsumenter som kommer att köpa produkterna. Och jag har ju älskat Nintendo sedan barn och det var ju tråkigt att Wii U inte var så bra. Det var ju bra för min del men kunde inte leverera bra kvalitet på sina spel. Bra processor, hur tänkte de? Och ja, det var ju väldigt mycket de visade upp där och nu fick jag äntligen veta att det finns ingen kamera. Jag tänkte mig om angående Just Dance 2017 som kommer att släppas till konsolen och eventuellt framtida Just Dance-spel. Så de kommer alltså använda en handkontroll så är det verkligen så de har tänkt? Inte ens en kamera som konkurrenten har för då skulle man kunna göra mera rörelser. Med benen och armarna som Just Dance-spelen har. Så det ser lovande framtid ut. Det finns ett bland annat FIFA-spel under planering och Dragon Quest är ett efterlängtat rollspel vad jag har hört talas om. Och ja, det var väldigt mycket där och jag undrade varför visar de inget NHL? Är de för rädda att det spendera för mycket på utvecklingen eller har de inga planer på att släppa ett Battlefield? Vad tänker Electronic Arts på? Har de något på gång eller? Och sen undrar jag med Activision, tänker de släppa nästa Call of Duty? Hur blir det med Ubisoft? Finns det något annat än bara Just Dance som de har släppt till alla konsoler där även Wii och Wii U fortfarande utvecklats? Man undrar, släpper de ett nytt Assassin's Creed kanske i framtiden? Så, vem vet? Jag tror det finns en chans att Switch blir en framgångsrik konsol bättre än Wii U var. Så vad tror ni tittare?
Tror ni att Switch blir en stor säljare? Kommer ni att skaffa det? Jag har själv förhandsbokat och hoppas på en bra upplevelse. Och det kommer säkert bli några Switch-spel att recensera. Och en av dem som släpps är Splatoon 2 som släpps i sommar. Beräknat. Och jag kan tänka mig att också recensera det under sommaruppehållet. Och ja, då har jag något att se fram emot. Och Mario-spelet och Legend of Zelda, Breath of Wild. Det måste vara en höjdare det här. En av de stora spel som man ser fram emot. Så jag hoppas att ni gillar detta avsnitt och skriv vad ni tycker om Switch. På återseende, hej då!